Bueno, lo recuerdo muy bien, prácticamente me acuerdo de todo, pero especialmente pues en ese momento que Cesc me pasa el balón y bueno, una vez haces el control. Lo que más recuerdo y más alegría me da es cuando ves que el balón está dentro de la portería y bueno, todos salimos a correr, todo el mundo se vuelve loco. Fue un momento muy, muy, muy especial. Ves las imágenes y no te cansas de verlas, ves las imágenes y pues cada vez te emocionas más, ¿no? Incluso cuando las ves más veces. Bueno, el fútbol tiene estas cosas, hay momentos que son inolvidables, momentos que quedan ahí y en este caso pues yo estoy ahí. Gör inte bara en, man gör två. Man gör ett mål. Jätteskott av Diego Forlán. We're happy for it. Michael, hur hittade han den vinkeln? Och så har han på ryggen och så gör han mål. Nej, den är inte inne. Och redan på målet och vickas i ribban. Det är hans, det är straffspark. Oh mon dieu, my god, han skiter sig för banan. Målet tappar i bollen och det är 1-1. Den 11 juni tog vuvuzelan plats i de svenska vardagsrummen. The FIFA World Cup is in South Africa. Världens största fotbollsfest hade anlänt en ny kontinent. Bafana Bafanas hemland fick äran att visa världen att Afrika kunde. Nelson Mandela saknades på plats vid invigningen. Hans barnbarns barn hade omkommit i en bilolycka dagen innan. Men inget skulle få stoppa den sydafrikanska glädjen och stoltheten. Amazing to see the whole country coming together to support their own country. I mean if you look at it, there's blacks, there's whites, everything is like a big family over here. It's my mom. How old is she? She is 98. And she likes football, she likes soccer, she likes Bafana Bafana. El trato que tuvimos allí en Sudáfrica, en Potchefstroom, donde estuvimos muy bien. Y bueno, yo creo que la gente, pues sobre todo, disfrutó mucho. La gente de allí, la gente que vino de fuera, creo que fue algo muy importante para ese país. Nytt lag, intressant lag. VM går i Afrika. Perfekt. Den afrikanska hettan blandades också med svensk kyla. Lars Lagerbäck basade över Nigerias Super Eagles och Sven-Göran Eriksson över de orangea elefanterna från Elfenbenskusten. Båda fick jobben under våren och förberedelserna var minimala. Nigerias målvakt Eni Oyama gjorde en stor match mot Argentina, men laget föll ändå i premiären. Möjligheterna till avancemang var ändå stora för Lagerbäcks lag.
Men den svenska kylan hade han inte lyckats förmedla ut på planen. Oj, oj, oj. Kajita sparkar ner, stämplar. Här kan man fråga om rött kort. Solklart rött kort. Han förstår ingenting, men det var mycket ful stämpling. Of course it was my mistake because the guy hit me with the ball. I'm so very disappointed. I mean, of course, the sending off means a lot. I mean, after that, Greece took over a little bit, and especially the ending of the first half. Så friläge för Gekas skott och jätteräddning! Vilken chans för Gekas! Och en strålande räddning av VMs bästa målvakt, en Nyama, som kontrar Nigeria. Här har laget en chans, Nigeria kontrar. Kommer i två mot en situation, får ett jätteläge in i straffområdet. Kommer Jakob och skjuter, det är till och mål och Mina missar! Han missar! Vad gör? Missarna fällde Nigeria. Målvakten Enyamas enda blunder ledde till grekernas segermål. Vinst mot Sydkorea hade ändå gett avancemang. Men Jakobos ofattbara bredsida förbi öppet mål var symbolisk. Nigeria hade sina chanser, men tog dem inte. Det är många förklaringar man kan ge, men jag kan bara säga att vi har gjort allt vad vi någonsin har kunnat vara tillsammans med spelarna och haft en fantastisk tid tillsammans egentligen, så att jag bara är besviken att vi inte klarar det. Svennis gäng i dödens grupp började med 0-0 mot Portugal, men föll sedan tungt mot Brasilien efter ett av turneringens mest omdiskuterade mål. It's difficult to cope with Fabiano, but it's even more difficult if he's allowed to use his hands. Of course it's handball. Efter seger mot Nordkorea landade ivorianerna på 4 poäng och plusmålskillnad. Något som skulle räcka till avancemang i alla andra VM-grupper, men inte i dödens grupp. Lagerbäcks och Svennis afrikanska äventyr var båda över efter 3 VM-matcher. Chabalalas drömträff hade gett hemmalaget den perfekta starten. Men en senkvittering av Mexikos Rafa Marquez la sordin på stämningen. Och Chabalala och company skulle få det än värre när de i andra matchen ställdes mot VMs allra bästa spelare. Forlandi i bolläge och nu i vänster inne position. Skottet, bra skott med höger i mål! Ett jätteskott av Diego Forlán som störtdyker via ribbans underkant i mål! Forlán mot Joseph. Här kommer han och skjuter med höger där. Vilket mål. Det behöver man inte skrika på när det blir alldeles tyst på en stadion. 0-3 blev det mot Uruguay, vilket gjorde läget hopplöst för Bafana. Visst drömde man om ett 5-0-mirakel mot Frankrike och det blev seger. Men bara med 2-1 och Mexiko behöll andra platsen på bättre målskillnad. Sydafrika var, liksom Nigeria och Elfenbenskusten, utslaget. Hemmakontinenten hade det tufft. Samuel Eto'os Kamerun åkte på 3 raka uddamålsförluster. Och Algeriet lyckades inte göra ett enda mål. 6 afrikanska länder deltog, 5 försvann i gruppspelet. Bara Ghana tog sig vidare. Och de gjorde det med hjälp av motståndare som spelade handboll. Och en, vad vi länge trodde, iskall straffskytt. Skjuter bollen i mål! Det är mål! Det är 1-0 för Ghana mot Serbien. Asamoah flyger som en fri själ mot den afrikanska kvällshimlen. I nästa match var det Australiens Harry Kewell som syndade. Asamoah Gyan skjuter i mål. Oj, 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 vad han lurar målvakten. De 2 straffmålen gjorde Ghana till Afrikas slutspelshopp. Och Asamoah Gyan vid straffpunkten var något vi skulle få se igen. Europas och Medelhavets fotbollsjättar kom till Sydafrika med enorma färska meriter i bagaget. Italien, de regerande världsmästarna. Frankrike, vicemästare 4 år tidigare efter straffavgörandet. Och så Spanien, regerande Europamästare.
Italien och Frankrike skulle komma att skriva historia på ett nytt sätt nu. Och favoriterna, Andres Iniesta Spanien, skulle hamna i oväntad brygga direkt. Sí, normalmente España siempre ha ido como favorita. Nunca sabes por qué, porque hasta hace dos años, cuatro años no habíamos ganado nada, entonces no. Pero este año sí tenías la sensación de que, bueno, habíamos ganado la Eurocopa, habíamos hecho una clasificación ganando los 10 partidos del grupo, pero en lo que es el grupo de la selección, lo de favoritos nunca nos... Boll in mot Xavi, undan av Derdjok, till Iniesta. Oh, titta på den där bollen! Och tvåfotsdribblingen och räddningen! Bra boll av Ramos, ingen offside för David Villa. Bröstmottagning, tvåfotsdribbling. Ja, läckert. Skottläge för Iniesta. Iniesta, Villa och de andra i spanska laget hade 24 avslut i matchen. Schweiz hade bara 8. Ett av dem kom i den 52 minuten. Här då, det kan bli ett friläge. Casillas kommer ut och sen är det öppet mål. Det är 1-0 för Schweiz. Det är 1-0 för Schweiz. Gelson Fernandes och det är en sensation hittills i VM. Y fue un momento difícil porque nadie esperábamos eso, pero bueno, es fútbol y esas cosas pueden pasar, entonces. Xabi Alonso. Underkanten av ribban. El destino, como quieras llamarlo, era así. Tenemos que perder el primer partido para que todo saliese bien después. Sí, creo en el que, bueno, teníamos que estar en ese momento. Spaniens öde skulle vända. Detsamma kan man inte säga om VMs stora skandallag, de regerande silvermedaljörerna, Frankrike. No, rien de rien. No, je ne regrette rien. En conséquence, c'est pour marquer leur opposition à l'attitude adoptée par les plus hautes instances du football français. L'ensemble des joueurs a décidé de ne pas participer à la séance d'entraînement programmée aujourd'hui. Spelarna strejkade, förbundsfolk avgick, spelare bråkade med ledare. Allt startade när Nicolas Anelka efter en dispyt under förlustmatchen mot Mexiko skickades hem. Resten blev en enda fars där förbundskapten Domenech var hela fotbollsvärldens mest kritiserade man. Frankrikes alla stjärnor lyckades bara göra ett mål och blev sist i grupp A. De regerande mästarna i Italien undvek skandaler utanför plan men skapade sina svarta rubriker på den. I det som kallades VMs sämsta grupp hade man bara kryssat mot Paraguay och Nya Zeeland men skulle ändå klara sig vidare om man fick oavgjort mot lilla Slovakien. Daniele De Rossi, han ska vara för en jättedålig passning på Danmarks vis nästan, så bollen kommer framför Slovakien, skott och mål! Wittek gör 1-0 för Slovakien sen Daniele De Rossi gjort en jättedålig passning. Io li vivrò quando sei lontana, sogno all'orizzonte, manca le parole. Italia è på väg att slås ut ur världsmästerskapen i fotboll. Sei qui con me, mio sole. Här kommer Icardi på kilini, bollen i mitten, Slovakien nickar vidare, bort till sidan, skott, Italien utanför, helt fritt läge i straffområdet. Vilken chans, var det Simone Pepe, och där är Italiens VM-spel över. E perciò, ripeto, mi dispiace da morire di chiudere la mia esperienza con la federazione in questa maniera. Perché tutto pensavo meno che questo. Non dico che pensavo di vincere il mondiale, di rivincere il mondiale, però di fare sicuramente
qualcosa di diverso. Det var fler europeiska lag som gjorde bort sig, som handbollsspelarna i Serbien. Hur dumma är huvudet? Det är en bra fråga. Och även Sveriges kvalgruppvinnare och granne Danmark fick skylla sig själva. Nej, men Danmark gör ju självmål! Danmark gör ju självmål! Simon Poulsen, han står och skrattar. Han skrattar handbollt! 7 av Europas 13 lag åkte ut direkt. Ett historiskt dåligt facit. Sen fanns det även glädjeämnen som unga, offensiva Tyskland. Özil, oj, till en ny korre, Kakao! Också. Första tillslaget för Kakao och det är 4-0! Mesut Özil och Thomas Müller var de starkaste av många tyska utropstecken. England tragglade sig också vidare trots VMs största målvaktstavla. Och målet tappar i bollen! Det är en jättetabbe utav Robert Green. Och trots en ledare som mest kändes som en mobbare. Jermaine Defoe gjorde målet och England kunde i en uppoffrande fight mot Slovenien säkra en plats i slutspelet. The job has been done. Team England is together and marching on. Después de perder con Suiza, teníamos que ganar a Honduras y ganar a Chile. O sea, teníamos que ganar para estar en octavos. Entonces, solo era ganar sí o sí. En småskadad Andrés Iniesta saknades i måste-matchen mot Honduras. Istället var det, som så många gånger, lagets speciella målskytt som förlöste de spanska nervknutarna. Han går samma väg igen. Och han gör inte bara en, han gör två. Och han gör 1-0! Vilket högklassigt fotbollsmål signerat via... Och det tycker jag ska släppa den tillbaks till Xavi. Varför gör han inte det? Och Xavi också säger släpp den till mig. Men herregud vilken avslutning han får till. Här kommer Navas. Via är spelbar. Via får chansen att göra 2-0. Via tar chansen och gör 2-0. Den första måste matchen avklarad. Vias två mål gav 3 poäng. Iniesta var sen tillbaka i gruppavslutningen mot fullpoängarna Chile. Och det var sydamerikanerna som började matchen bäst, men som slog en passning till helt fel person. En lång boll på Torres och sin målvakt är långt utanför straffområdet, får runda bollen till Villa som skjuter från distans. Målet och i mål! I mål för David Villa för Spanien i den 24:e minuten. Aj, aj, aj! Claudio Bravo, vilken miss! Vilken miss och vilket väldigt oförtjänt mål för Spanien. Gini Staffan och David Villa på vänsterkanten från Iniesta. Utmanar tillbaka till Iniesta som skjuter direkt i mål. Andrés Iniesta, det är 2-0 för Spanien. Vilket samarbete. Iniesta, Villa, Iniesta, 2-0. Bang, bang, boom. Vamos! Y los otros dos, pues, quieras o no, juegas bastante condicionado porque no puedes cometer ningún error. Entonces ese partido fue muy clave para que al final pudiésemos ganar el mundial. Ja, till skillnad från många av de andra europeiska jättarna rädde Spanien ut stormen. Två vinster gav gruppseger och självförtroende inför slutspelet. Yeah, yeah. Jong Tae-tse var född och uppvuxen i Japan med sydkoreanskt medborgarskap. Han hade fått strida hårt för att få spela för sin mammas hemland, Nordkorea. När nationalsången spelades inför landets första VM-match sedan 1966 rann känslorna över. Ute på plan sen var Jong Tae-tse ett ständigt orosmoment för Brasiliens försvar. Titta vad snabb han är, titta vad snabb han är. Och där kommer första skottet. Och det är Jong. Det är Jong. Högst oväntat höll Nordkorea 0-0 i nästan en timme. Då plockade Brasiliens Maicon fram sitt trollspö. En passning och så kommer Maicon efteråt. Och här blir farligt. Maicon! Hur hittade han vinkeln? Hur hittade han den vinkeln?
skräcker Nordkoreas nolla. Nordkorea överraskade ändå fotbollsvärlden och föll med knappa 1-2. Till nästa match mot Portugal tog regimen i landet det vågade beslutet att man skulle direkt sända en landskamp i tv för andra gången någonsin. Ett val de bittert skulle ångra. Vad bra djup, ett mål och vilket underbart anfall. Det är 2-0. Det är 3-0. Och det är 4-0. Misstag i Nordkorea som bäddar för 5-0. Ronaldo. Och så har han på ryggen och så gör han mål. Det är nästan osannolikt. Det är 7-0. Nordkorea blev utklassade och förlorade sen av bara farten med 3-0 mot Elfenbenskusten. 0-10 på två matcher. Nordkorea blev VMs sämsta nation. Större var jublet hos grannarna. Både Sydkorea och Japan gick vidare. Keisuke Honda var den största anledningen till Danmarks uttåg. Öppnande boll till Honda som får med sig bollen. Och så spelar han! Oj, vilket läckert nummer utav Honda! Okazaki ser till så att Japan spelar åttondelsfinal. Inte var det Holland, inte heller Spanien, utan det enda lag som lämnade VM utan en enda förlust var Nya Zeeland. Ett år tidigare hade man blivit sämsta lag i Confederations Cup med 0-7 på tre matcher. Planenligt gjorde nu också Slovakien 1-0 och såg ut att vinna matchen när en osannolik målskytt presenterade sig. 45 sekunder kvar. Inlägget är strålande! Det är mål! Det är 1-1! Har ni sett? Det är inte klokt! Det är kvitterat! Den förre danske U21-landslagsmannen Winston Reid hade fått sin landslagsplats bara månader före VM efter att på Facebook ha skrivit om sina drömmar att representera födelselandet. Han ordnade Nya Zeelands första VM-poäng någonsin. All White spelade sedan även 1-1 mot Italien. En mycket lätt fallande Daniele De Rossi gav Italien straff och oavgjort. Och efter 0-0 mot Paraguay blev Nya Zeelands VMs enda obesegrade lag. Men tre poäng räckte ändå inte till avancemang. Och då även Australien försvann direkt saknade Oceanien representation i slutspelet. En 4 minuter cerrar en la salida de Ecuador Forlán. Gruppspelets kungar var länderna från de amerikanska kontinenterna. 7 av 8 lag från andra sidan Atlanten tog sig vidare från gruppspelet. Bara lilla Honduras försvann. Och de tog sig vidare med ett spel som var en njutning för fotbollsögat. Vilken passning! Hernandez, supertalangen, 1-0 Mexiko. De imponerade alla. Javier Hernandez, Mexiko. Landon Donovans, USA. Diego Forlans, Uruguay. Justo Villars, Paraguay. Marcelo Bielsas, Chile. Luis Fabianos, Brasilien. Och självklart den största av dem alla, Diego Armando Maradonas, Argentina. Med hjälp av världens bästa spelare, Lionel Messi, hade han chansen att en gång för alla ta titeln som VM-historiens störste. Diego Maradona var utan tvivel VMs starkast lysande stjärna under de första veckorna och han tystade snabbt dem som tvivlade på hans tränaregenskaper. 1-0 mot Nigeria följdes av en ren utklassning mot Sydkorea. 4-3 kommer man här. Agüero klackar. Higuaín, Messi,
Agüero, chipboll som han får. Åh, oh, man läcker! Vilket mål! Vilket anfall! Oj, oj, oj! Tremålsskytt i Higuain. Det kan inte bli bättre än sådär. Nej, men det är fotbollsgodis. Det är fotbollsgodis. Åh, så gåshud. Tredje målet för Higuain. Argentina vann alla sina gruppmatcher. Gjorde 7 mål och släppte bara in ett, trots alla farhågor om Maradonas brist på defensivt tänk. Hans presskonferenser var Sydafrikas mest hysteriska tillställningar. Alla ville ha en del av den store lille mannen. Och det fanns bara en person som inte tycktes ta notis av kaoset. Cosa pensi di questo caos? De chi? Di questo caos intorno a te. No, non normale, sono abituato e... A Napoli. Precis som Maradona var Brasiliens något buttrare förbundskapten Dunga sugen på att inträda i den exklusiva tvåmannaklubb som vunnit VM både som spelare och tränare. Och hans sambalirare motsvarade inledningsvis alla förväntningar. A bola chega ao Elano, passou Michael, é pro Michael, Michael vai até o fundo, bateu, gol! Primeiro gol do Brasil na Copa, Michael, número gol do Brasil! Luiz Fabiano se movimenta, Kaká aberto na direita, Luiz Fabiano toca em ar pro Kaká, chance do Brasil, bateu, gol! Fabiano, número 9, gol do Brasil! E é artilheiro, Luiz Fabiano! Brasilien var ett av 7 kvarvarande amerikanska lag när slutspelet skulle dra igång. 2 av de andra, Uruguay och Paraguay, skulle direkt slå ut Asiens 2 slutspelsrepresentanter, Japan och Sydkorea. Ghana var Afrikas enda hopp och Europa fick bara med sig 6 lag. Som alla dessutom ställdes mot varandra. Den mest laddade åttondelen var gigantmötet mellan Tyskland och England. Två klassiska fiender. Capellos England mot Lövs unga Tyskland. Hur matchen skulle sluta anade vi egentligen redan när VMs demontippare, bläckfisken Paul, från sitt akvarium i Oberhausen valde maten i den tyska tanken. Men hur det skulle gå till, det kunde ingen förutse. Långboll framåt Klose, nu får målvakten så Paul sista för då kommer in straffen och gör 1-0 för Tyskland! Lukas Podolski, 2-0! Och det är nick i målet av England. Framåt England igen, Milner driver bollen till Defoe. Defoe strax under straffområdet, går och kurvar, finns med skott! Och det är mål igen! Nej, den är inte inne! Den är inte inne, tycker inte domaren. Bollen är inne. Gott och väl inne. Gott och väl i bollen inne, men det är inte dömt mål. We played with the 5 referees that can decide if it's goal or not goal. We have to stay here to speak about one goal, that probably the game was will be different after this goal. Ja, wir haben es in der Halbzeit mitbekommen, aber ich denke, das ist jetzt wieder die ausgleichende Gerechtigkeit von Wembley und deshalb ist das auch mal okay so. 44 år efter Jeff Hursts omdiskuterade finalmål fick Tyskland en form av revansch. Unga Tyskland kunde med bibehållen ledning i ryggen göra det de var allra bäst på. Spela på kontring. Schweinsteiger och Özil spelade fram 20-åringen Thomas Müller varsin gång till både 3 och 4-1. England var utslaget och alla, utom möjligen FIFAs ledning, skrek efter målkameror. I said exactly sorry what was happened. That's the game. VMs domare hade en tung kväll. Några timmar efter Englands bortdömda mål i Bloemfontein gjorde Argentinas Carlos Tevez mål mot Mexiko i Johannesburg. Ett mål som självklart borde blåst av för offside. Det är skandal igen alltså. Argentina vann matchen med 3-1 och skulle möta Tyskland i nästa runda. Den ena sydamerikanska jätten vidare, den andra imponerade ännu mer. Robinho, stora ytor. Robinho mot Fuentes.
in till Kaká som skarvar vidare till Fabiano. Vilket mål! Vilket underbart fotbollsmål! Signerat Robinho, Kaká och effektuerat utav Fabiano. Brasilien krossade Chile med 3-0. Laget hade genom sitt spel seglat upp som guldfavorit och skulle möta Holland i sin kvartsfinal. Slaget om den iberiska halvön stod i Kapstaden. Cristiano Ronaldos Portugal hade gått igenom dödens grupp utan att släppa in ett enda mål. 0-0 mot Elfenbenskusten och Brasilien och så utklassningen mot Nordkorea. Andrés Iniestas Spanien hade haft en mer krävande resa. Portugal började derbyt bäst. Bra spelat, det här kan bli farligt. Skottläge för Thiago. Och Casillas räddar, tar inte annons i retur förrän till slut. Bra inlägg, mycket bra. Oj, vilket läge för Hugo Almeida. Portugal lyckades inte omsätta sina chanser till mål. Istället tog de spanska tonerna över föreställningen. Iniesta, Llorente tillbaka till Iniesta. Ja, fint spelat David Villa, Eduardo och Villa 1-0! David Villa hade vuxit fram som Spaniens stora matchavgörare. Det var hans fjärde VM-mål som tog landet till kvartsfinal. Cualquier momento puede decidir el partido, cualquier momento hace un gol. Y bueno, nos da muchísimas cosas. Es un jugador, bueno, creo que básico y fundamental para la selección. Of course you can see that Ghana is the African hope now. And as I told you, we are not going to disappoint them. This time for Africa. Efter hemmanationens uttåg ställdes hela det afrikanska hoppet till Ghana. Kontinentens hjältar fanns på den lättaste slutspelshalvan. En semifinal såg nåbar ut. Åttondelen mot USA gick till förlängning och chansen kom för lagets speciella målskytt. En bra pass till Mochian och han kommer förbi sitt försvarare och så kontrar med vänster där. I mål för Ghana! Gian gör mål för Ghana och hela Afrika jublar. Afrika exploderar, tredje minuten i förlängningen och vilken våldsam dans. För tredje gången i historien dansade sig ett afrikanskt lag till VM-kvartsfinal. Åtta länder var nu kvar i turneringen. ...85 000 på Soccer Citys läktare gjorde sitt för att Asamoah Gyans lag skulle bli Afrikas första någonsin att nå semifinal. Men ingen av de 85 000 på plats eller de hundratals miljoner som såg matchen på tv visste att de tagit plats i fotbollskänslornas mest svindlande berg- och dalbana. Sista chansen i halvleken i Ghanas. Sully Montari med 20 sekunder kvar den första halvleken. Han skjuter från långt håll, bollen studsar i mål! Han med snäv ansats fram, träffar bollen där, skjuter och bollen till mål! 20 sekunder kvar att spela. Det absolut sista som sker i en fast situation för Ghana. Nu kommer frisparken från Payne till mitten, nickas vidare och sterar där. Och bollen nickas på mål nu och skjuter och redas på mål nu och nickas. Det är hans! Det är straffspark! Det måste vara straffspark! Vi är framme i den 122 minuten. Matchens sista spark. Afrika har aldrig varit i semifinal i VM. Han missar! Oh mon dieu, my god, what is going on? Han missar straffsparken! Han bränner den! Han sumpar den! Allt skiter sig för Ghana! Sebastian Abreu går fram mot Richard Kingson för att sända Uruguay till VM-semifinal. Och chippa bollen i mål! Det är ett underbart drömmål för Uruguay och Sebastian Abreu. Uruguay är i VM-semifinal.
galna spänningen från Ghanas uttåg levde in även i Spaniens kvartsfinal. Motståndarna Paraguay hade klarat sig igenom ett straffdrama i sin åttondel mot Japan. Hjälten Cardoso skulle mot Spanien få uppleva ännu ett straffdrama under några hysteriska minuter i början av andra halvlek. Cardoso, är det straff? Det måste nästan vara straff. Det är straff för Paraguay. Och det här är en skräckmatch för Spanien. Y en este caso pues sí que fue fundamental parando el penalti. Titta här, Via, är det straff? Det får han det. Straff! Det är så mycket som händer på ungefär en minut. Vi har ett mål för Spanien, Xabi Alonso. Och det här måste vara en kock. Nej, den här straffen går om. Himmel, vilken dramatik helt plötsligt. Precis. Väldigt sällan man ser att de blåser om en sån straff. Han tar den! Fabregas på returen! Det är en straff igen! Det var starka protester här från Spanien. Och nu är det tokigt! Det här är den otroligaste minuten jag har sett sedan jag börjar kommentera fotboll. Fue un momento... Sí, de locura, ¿no? Porque en dos minutos hubo dos penaltis, luego se repitió, lo fallamos. Bueno... pasa, puede pasar en un partido así, pues, pero bueno, afortunadamente para nosotros al final pudimos hacer el gol. Iniesta. Iniesta igen. Kommer förbi. Det här kan bli riktigt farligt. Vilken öppnande passning till Pedro. Stolpen! David Villa! Stolpen! Det är inte klart! Tre stolpar i rad! 1-0 för Spanien! David Villa gjorde det igen. Spanien vann med 1-0 igen och var klart för semifinal. Den stenhårde mittfältsgeneralen Mark van Bommel var symbolen för nya Holland. Hans svärfar, förbundskapten Bert van Marwijk, hade skapat en hänsynslös segermaskin. Inför kvartsfinalen mot Brasilien hade Holland 12 raka segrar. 8 i kvalet, 4 i VM. Men det gamla skönspelet var borta och de största rubrikerna om Holland hade handlat om tufft spel och en lyckad PR-kupp innehållande en lättklädd hejaklack. Van Marwijk anklagades för att ha tagit död på totalfotbollen. 20-30 år sedan var det totalfotboll. Men sport changes och fotboll changes också. Så när du spelar like former times, I think... It's more difficult to win the World Cup. I första halvlek mot Brasilien såg hans lag dock inte alls ut som några vinnare. Nandemont är Robinho, inte offside. Och vilken läcker avslutning av Robinho. Ja, jag sa ju det. Han är i form. Öppnat matchen, mycket övertygande. Brasilien var överlägsna i allt i 45 minuter och borde ha avgjort matchen. Men att en fotbollsmatch kan byta skepnad har sällan varit tydligare. I 53 minuten startade scenförändringen. Snyder. Inlägget är bra. Och det är mål! Det är kvitterat! Oj, vad överraskande! Vad hände där? Det här är nu en helt, helt jämn och öppen fotbollsmatch. Köjt! Och det är mål! Det är 2-1! Snyder! Den lille, den korte Snyder gör mål! Chocken var i det närmaste total. VMs dittills bästa lag, Brasilien, var utslaget. Segermaskinen Holland var däremot i semifinal. Kvartsfinalen i Kapstaden mellan Argentina och Tyskland var en sån där match som alla ville se. Maradonas alla anfallsstjärnor och Tysklands ungdomliga fartfotboll var en garant för att det skulle bjudas på mål. Och det gjorde det, men bara åt ena hållet. Tyskland inte nickar i mål! Direkt!
Müller och Schweinsteigers frispark. Podolski kommer fri i ett ganska dåligt läge. Skjuter han. Ja, det är Klose som gör 2-0. Det är Klose som gör 2-0. Schweinsteiger kan gå med bollen in i straffområdet. Kommer ner i väldigt dålig vinkel. Spelar bollen bakåt till banan. Går nära målvakten. Där spelar han in 3-0. Där spelar han in 3-0. Tyskarna. Arne Friedrichs gör sitt första landslagsmål i sin 77:e landskamp. Och Merkel är ju galen och dansar tango. Ösel in med bollen mot Klose som klipper till direkt och gör 4-0. Miroslav Klose gör 4-0. Och Tyskland spelar ut hela registret. Diego Maradonas intensiva tid som förbundskapten var över. Storförlusten mot Tyskland blev troligen ikonens sista framträdande med det argentinska landslaget. Europas fiaskoartade gruppspel hade bytts mot ett lyckat slutspel. Tre europeiska fotbollsjättar var kvar bland de fyra som nådde semifinal. Och skrällen, lilla Uruguay, var stora Amerikas enda kvarvarande hopp. Andres Iniestas Spanien klev in på Moses Mabhida Stadium i Durban i det som många såg som den moraliska finalen. Mot Jogi Lööws Tyskland som gjort 8 mål på 2 matcher. Spanien däremot hade fått kritik hemifrån. Trots seger i 4 raka måste-matcher ville publiken se mer mål. Un mundial es muy muy difícil y los equipos están todos muy preparados, pero bueno. Perfecto, 1-0. Lo importante era ganar los partidos, era pasar las eliminatorias. För att få mer flyt i offensiven valde förbundskapten Del Bosque att peta formsvage stjärnan Torres för att få plats med ännu en Barcelona-produkt från start. Med Pedro i laget kom 7 av 11 startspelare från mästarklubben. Iniesta. Ja, det är farligt! Puyol som är där inne. Klose. Här är Tyskland. Bra spelat till Özil. Özil, dålig bollmottagning. I all fäll. Svar nej, säger domaren. Ingen straff. Mycket, mycket känslor på den tyska bänken. Fräckt numret av Pedro. Han kommer förbi där också. Pedro till Xabi Alonso. Skottläge. Detta för Pedro. Bra räddning av Neuer. Returen ut till Mertesacker. Sen till Spanien. Xabi Alonso. Klackar. Iniesta. Det är jättefarligt. Snart bara 20 minuter kvar av ordinarie tid. Özil. Podolski är ren. Centralt får också bollen. Lyfter in. Det är farligt. Det är Kroos som är framme. Han är lite tveksam i sin avslutning. Det är det bästa läget i matchen för Tyskland. Mot Portugal hade Spanien gjort matchens enda mål i den 63:e minuten. Mot Paraguay dröjde det till den 83:e. Mot Tyskland skapade Iniesta en hörna i den 73:e. Läge för nytt Barcelona-samarbete. La pone Xavi. El balón para Puyol. Contento del gol que hizo. Aparte pues lo merecía porque creo que para nosotros pues él es un jugador prácticamente imprescindible porque bueno. Transmite muchísimo, es un jugador que siempre está al 100% y bueno, que hubiese hecho el gol en la semifinal pues es una alegría para él y para todos.
Semifinalen mot Uruguay var veteranen Giovanni van Bronckhorsts näst sista fotbollsmatch. Den kunde knappast börjat bättre för lagkaptenen. Skott från Giovanni van Bronckhorst, för långt håll i mål! I krysset! 1-0 Holland! Giovanni van Bronckhorst, hans blott sjätte mål i landslaget. VMs snyggaste mål gav Holland 1-0 och finalläge. Favoriten hade tagit ledningen, men skrällen Uruguay, anförd av VMs bästa spelare, skulle svara. Här kommer i alla fall Forlán. Forlán kan drämma till med vänster, skjuter där i målet! Vilken rökare! Kvitterat och betalt! Ett vackert skott, men också ett av många mål där Jabulanis bollbana ställde till det för målvakterna. Den här gången Martin Stekelenburg. Forlán skulle bli en av VMs fyra skyttekungar. Det var en var från de fyra semifinallagen. Hollands skyttekung hette Wesley Sneijder! 2-1 Holland! Här kommer lyftningen från Köjt mot Sneijder. Som det är, Robben gör mål! Robben nickar i mål och det saken är nog klar. Holland går nog till final. Mycket fin nick av Robben där inne vid straffpunkten. Stänker dit den nere vid stolplåten. Högra målet, eller högra stolpen. Mycket bra nick. Uruguay reducerade på stopptid med en inövad frisparksvariant. Men Maxi Pereiras mål hade bara akademisk betydelse. Holland var i VM-final för första gången på 32 år. Nej, ja, dat is ongekend. We hebben de kaart voor moeten vechten vanavond. Het was een zware wedstrijd. Op het einde maak je het jezelf nog onnodig moeilijk, maar we zijn alles vergeten. We staan in de finale. We zijn hier lekker, jongen! Lilla Uruguay föll sen även i bronsmatchen mot Tyskland. I en av många underhållande och målrika matcher gjorde först Thomas Müller. Och sen även Diego Forlán sina femte mål, vilket gjorde dem till skyttekungar tillsammans med Villa och Sneijder. Avgörande 3-2 var typiskt för nya mångkulturella Tyskland. Mesut Özil med sina turkiska rötter slog hörnan som efter rena rama flipperspelet i straffområdet kunde nickas i mål av Sami Khedira. Khedira med föräldrar från Tunisien. Trots Europas historiskt svaga gruppspel stod det klart att man skulle lägga beslag på samtliga medaljer. Det var inte första gången som Andres Iniesta gjorde sig redo för en stor final. Redan 2002 hade han vunnit U19-EM med sitt Spanien. Vid ett av EM-målen spelade han fram gode vännen Dani Xarque. Trots att Iniesta själv flyttat till Barcelonas ungdomsakademi redan som 12-åring blev den långa mittbacken från antagonisten Espanyol en av hans närmaste vänner. Bueno, con él he tenido una relación desde hace mucho tiempo porque sobre todo hemos coincidido en las categorías inferiores, tanto de la selección española como la selección catalana. Y bueno, como un amigo más, ¿no? El hecho de que él estuviese en el Español y yo en el Barça no implica que la amistad no sea posible, ¿no? Yo es una persona que le tenía muchísimo aprecio. I augusti 2009 hade Dani Xarque precis utsetts till lagkapten för sitt kära Espanyol. Då, under ett träningsläger i Italien, samtidigt som han pratade i telefon med sin gravida flickvän, drabbades han av en hjärtattack. Dani Xarque, som bara några dagar tidigare läkarundersökts, dog 26 år ung. Det var en palo muy duro para toda la gente que le queríamos, ¿no? Que se fuese de esa manera y tan rápido. No le había podido pues, rendir un poco de homenaje en ningún momento. Y bueno, el día de la final, justo antes de salir a calentar, pues
se ocurrió la idea y mientras yo estaba calentando, un preparador físico, el recuperador en este caso, fue el que escribió el mensaje que quería poner en la camiseta. Y bueno, una vez llegué del calentamiento, pues ya antes de ponerme la camiseta de juego, pues me la puse debajo y... När slaget om det 19:e världsmästerskapet i fotboll skulle avgöras stod det tidigt klart att finalen skulle bli just ett slag. Holländarna gjorde allt för att utnyttja det enda de var överlägsna spanjorerna i. Fysik. Ja, det är en riktigt smutsig final hittills. Det var nog femte gången här nu som de gick knallhårt in i en duell. Fue un partido duro porque bueno, el partido salió así, las entradas se ven, o sea, entradas hubo duras. Ellos hicieron su partido, intentaron ganar como nosotros y nada, yo me quedaría con que fue un partido muy, muy disputado, de mucha tensión, una final de mundiales. Bueno, todos los jugadores vamos al 200%. Xavi. Aj, aj, aj. Fanbommel. Det där är inte vackert. Él hace su juego. Él hace lo que cree que tiene que hacer. Y nada más. Yo, como siempre, intento hacer lo mío y nada más. Somos rivales y cada uno, pues, tira para su lado. Engelsmannen Howard Webb hade det svettigt. 14 gula och ett rött kort fick han dela ut i historiens fulaste VM-final. Men även om det hårda spelet dominerade innehöll matchen även en hel del målchanser. Bra slagen. Vilken räddning utav Stekelenburg. Xabi Alonso. Inlägget är bra, välriktat. Bra slagen. Jätteläge för Kapte Vila med högerfoten och han är ju vänsterfotad. Schneider, öppnande mål till Robben. Friläge Holland. Vilken räddning utav Casillas. Navas, Hettinga i bekymmer. Fria, men det är inte mål. Det är inte mål. Och det där får han ju inte missa, Ramos. Det har blivit en målchansutvisning som det heter. Och vi har förlängning i VM-finalen. Det är fortsatt 0-0 mellan Holland och Spanien. För andra gången någonsin var en VM-final mållös efter 90 minuter. Förlängningen som följde saknade inte heller chanser. Inbytte Fabregas friläge räddades av Stekelenburg. Mittbacken Joris Matthijsen kunde blivit oväntad holländsk superhjälte. Och Andres Iniesta var inte distinkt nog i sitt läge. Men när en hel värld räknade ner till straffläggningen skulle den lille få en chans till. Iniesta klackar. Navas. Och så finns han helt sopren för en stund centralt. Iniesta, men bollen kommer för sent. Andra bollen till Fabregas. Iniesta, jätteläge! Iniesta, Iniesta.
sí que estaba convencido de que podíamos ser campeones y con eso ya me daba por satisfecho. Pero bueno, fue una alegría más el hecho de haber marcado ese gol y que en ese gol, pues Dani en este caso, pues también estará recordado para siempre. El momento del gol no nos enteramos de nada porque todo el mundo se echó encima, todo el mundo por ahí saltando, pero sí recuerdo que en el momento que pitó el árbitro el final, el primero que llegó hacia mí fue Víctor Valdés. Y nada, y en el campo pues nos pusimos a llorar y bueno, un poco de la emoción de ese momento. No me acuerdo. Yo me acuerdo que estábamos los dos llorando y bueno, muy, muy contentos. Qué bueno que se recordará siempre, que pasará el tiempo y todo el mundo nos acordaremos de ese momento. Es muy, muy bonito, es un sueño que tiene todos los niños del mundo, tienen ese sueño y yo, o en este caso nuestro equipo, pues lo ha conseguido.